På tal om det här med kuverten, så man måste ju vara i riksdagen eller vara på plats för att kunna få sin röst hörd. Och så här gick det för Liberalernas gruppledare Mats Persson. Mats Persson. Vi har pågående förhandlingar och de pågår tills vi är klara. Så förhandlingar pågår tills vi är klara. Mats Persson. Mats Persson. De här förhandlingarna prioriterar mer pengar till skolan, mer ordning och reda i skolan, bättre befogenheter för lärarna, kunskap i fokus. Ina får en chans, sen kommer. Ett sista utrop. Finns Mats Persson i salen? Sverigedemokrat skulle ha. Vi utgår från vad som är viktigt för. Ja. Tack. Där har vi en röst från Mats Persson. Då går vi vidare. Ja, det gäller att vara på alerten när kuvertet ska läggas i urnan. Men en som var med oss här idag i alla fall, det var du, Lena Melin, och det tackar vi för. Och mer om talmansvalen och det senaste nytt om politiken, det kan ni som vanligt läsa på vår sajt aftonbladet.se. Nu tackar vi för oss.